Dåligt humör. Nu kör vi. Är du beredd? Det är potatismos. Vill du smaka? Ska man gapa? Ah. Vad gott! Vad jättegott! Eller hur? Var det gott? Vill du ha mer? Jättegott. Kvällningar. Oj. Var det gott? Vill du ha mer? Ah. Ah. Levis. Hej! Jag åker ut. Levis! Levis! Jättegott! Vad gott! Åh, vad gott det var! Det fick du någon hårklapp eller? Nej. Man får kladda lite första gången. Bra, han har inte svalt någonting så jag kan klura lite till. Jag får inte börja med för mycket. Ta lite på fingrarna. Oj. Här då. Åh, vad gott! Åh, vad gott! Åh, vad gott! Oj! Var det gott? Mums! Mums! Mamman. Jag tror det räcker. Jag har fått smaka lite. Jag kan smaka lite mer imorgon. Åh, titta vad gott! Vilken tur att du ska bada sen. Men du tar lite till, han kanske fattar att det är gott. Du kanske förstår att det är gott det här. Jag har smakat, det är gott. Om du inte gapar så får du inget. Vill du inte ha? Det var inget gott. Nej. Så. Vad duktig du var. Va? Yay! Första gången du äter potatismos. Ja. Vad duktig du var.